Men det här är faktiskt... Det är ganska klurigt. Snyggt. Men jag gick grabbarna lite. Snyggt. Tack. Det är fint. Gör du? Det är inte värt det. Nej, det är läskigt. Det är inte värt det. Men jag måste. Det är inte värt det. Det är inte värt det. Yes. Kompis. Wow, fan det gick.
sitter. Nej. Ja. Ja. Snyggt. Ta det lugnt nu. Andas. Så ja. Andas, ta det lugnt. Ja, lugnt. Kom igen. Mantlingen är lugnt. Snyggt. Det blev en liten fight. Yes! Jippa! Snyggt. Bara ta det lugnt. Snyggt! Fy fan vad kul! Jag har typ 100 knällos. Fett! Jag bara knällosar mig upp. Shit vad kul. Yes, kom igen! Kom igen! Ja, kom igen!
Ja, kom igen! Jag är med! Kom igen, Valter! Kom igen! Lite mer. Vilken sämre. Ja, Max! Jag tror att jag skulle inte göra det. Liksom. Det var helt perfekt. Ah, fan vilken tajning. Jag känner skitpumpad liksom. Sista dagen efter 7 dagars ledbygge. Åh, shit. Det blir inte bättre. Nej. Fy fan liksom.